Och ni får föreställa er nu att ni är någonstans där det är riktigt varmt och skönt. Solen skiner. Ni sitter och sippar på en stor kokosnöt. Och ni befinner er någonstans på en kryssningsbåt. Och när man drömmer sig bort så där, då kan det låta så här. Du är den enda.